Okej, så jag behöver tämja ett djur till nu. För då kan jag tämja björn också. Så det är coolt. Men jag känner att jag vill ha Diegons dum med mig nu. Så vi tämjer dem ett tag. Det är ingen så här jättebråttom. Nej, det är coolt. Det är grymt. Vi klarar det. Och 2000 XP med. Frågan är vad vi har för färdigheter. Vad har vi där? Har vi något att uppgradera? Vi har 3 poäng. Nice. Okej, vad ska vi då köra på? Vad har vi för någonting? Mammutryttare. Jag kan fortfarande inte göra det. Automatisk läkning. Det borde vi ha så att vi läker automatiskt. Det kan bli faktiskt ganska nice. Laddar upp lite snabbare. Det är nice. Okej, Diego. Jag ska klappa dig lite nu också. Duktig liten sabeltand. Du vart ägd. Ja. Sådär ja. Han har typ R alltid. Jag sköt pilen precis här. Det syns fortfarande. Jaja. Så jag antar att vi drar tillbaka till vårt huvudläge nu. Vi har ju också. Nu har vi upptäckt en hel del här borta. Men jag tänker på det. Vi har ju också den här, några nya snubbar här. Åh nej, vad är det här? Jakt på stor erbjörn. Åh nej, stora erbjörnen. Den tror jag inte vi är nu med tanke på den här jakten. Jag ville ta självmord i verkliga livet liksom. Det var helt... Tänkaren, Urki. Urki? Kom igen, vad är det för jävla namn? Okej, så vi kan möta honom. Vänta, vad har vi där då? Det står ingenting, det var jag... Så vi har ännu en ny snubbe. Jag tror vi drar till huvudlägret och vad vi nu hittar där här. Nice. Men vi klarar av den svåraste jakten någonsin. Jag får tjäna fan ett pris för det där. Jag vill ha typ 15 spjut och ett rådjur eller någonting. Hon kanske slutar kalla mig mammutfot nu. Det skulle vara nice. Det skulle vara coolt ifall hon la mig där. Jag menar efter allt det där. Vem vet, vem vet. Det är nice i alla fall att vi klarar det. Men nu kan vi gå och snacka med henne och se vad hon säger. Hon kanske vill säga någonting. Hon bara, du är inte en mammutfot längre, du är duktig nu. Kom igen, nu är vägen. Vad är ni för någonting? Sitter ni bara och chillar här? Har ni någon aning om vad jag har varit med om idag, eller? Han bara tittar på när jag berättar. Okej. Vi snackar med henne. Hur är läget? Kom igen och prata med henne. Sådär. Winja wantar goar salkars. Hon kallar mig inte mammutfot. Så det var bra. Fuck också, hon kallar mig mammutfot. Bitch! Okej, jag vet. Okej, nytt uppdrag i kartmenyn. Den stora besten. Så jag antar att det fortfarande är den stora besten. Hon menar alltså björnen förmodligen. Eller? Vad skulle annars vara för stor bäst? Det finns ju den här. Alltså jag vill inte gå efter den stora björnen än. Här har vi. Svår. Följ med Jammas jägare för att döda en mäktig mammut. Yes. Alltså jag vill döda mammut. Det gick inte så bra sist men. Jag vill gärna göra det. Finns det något ställe i närheten som vi kan snabbresa till? Det närmaste stället är ju här. Vi kör på det här då. Varför inte? Så jag antar vi ska hjälpa henne att döda mammut. Eller ja, vi kommer ju få göra allt jobb såklart. Men hon är den största jägaren så hon behöver inte bevisa någonting. Jesus. Okej, vart är vi nu? Är vi i grottan? Det var inte... Åh, Diego, hur är läget? Kom hit. Åh, jäkla. Alltså jag blir fan rädd när jag ser honom. Han är min följeslagare. Jag blir rädd när jag ser honom. Okej, jag hoppas du är redo att dra nu. Kom igen. Kom igen, Diego. Nu drar vi. Mot nya tider. Vi ska efter mammuten. Ska vi se karta här, vi måste marka också. Dit ska vi. Det här är också ett svårt uppdrag. Så nu börjar vi komma till de här riktigt svåra uppdragen. Och det känns ju riktigt illa. Jag menar, jag hade föredragit lite medeluppdrag och sånt där, men ja. Vi kan ju också göra massa andra uppdrag. Vi kan ju göra uppdrag för den där snubben som har det där konstiga tältet som vi har massa knarkdrömmar för och allt så annat sånt, men shit. Shit, Diego det fina där, var beredda. Var beredd. Håll ögonen öppna och munnen öppen. Nice, med dina gigantiska tänder. Och här har vi Mr. Cat. Kom hit. Eller spring iväg, varför inte? Okej, så vi har 800 meter dit. Det var en jäkla bit att gå. Jag hoppas du är redo för ett äventyr, Diego. Det är i alla fall jag. Hitta lite skiffer på vägen, det är nice. Plocka på. Alltså jag måste hitta mer lägereldar så att jag kan fast travela, liksom snabbresa på mer ställen. Erövra det här bålet, det kan vi ta. I närheten.
Kom igen, och vi kallar Diego på dem bara. Det kommer bli asgrymt. Haha, min taktik. Shit, det fina där. Dags att smyga sig fram. Ja, oh, shit, de har inte sett något. Hmm, undrar om jag ska låta dem gå. Kanske inte. Fuck, jag missade. De har sett mig, de har sett mig. Okej, okay, faktiskt, vi drar. Vi skiter där. Spring. Spring så snabbt det bara går. Okej, okay, så vi tar över bålet. Vi slaktar alla där så kan vi snabbresa det där stället. För det är nice, vi behöver lite mer platser. Vi kan inte snabbresa alls. Det är typ 5 eller 4 ställen jag har just nu som jag kan snabbresa till, tyvärr. Lite tråkigt. Så vi behöver lite mer. Och den ligger på medel med, så vi borde kunna ta över den. De här nissarna ser ju inget heller. Vänta, vi kan smyga upp. Vi tar den här jäken. Ska vi smyga upp på dem. Ajaja! Jag fick det allt. Hur kändes det här? Rakt i ryggen. Väldigt fekt också egentligen bara smyga upp. Jag borde fan att typ bara skrika på honom sen attackera. Men ändå. Det är lugnt. Okej, jag hoppas vi kan ta över det här relativt lätt nu så att vi inte har problem. Det tror jag inte vi kommer ha, men... Vi slaktar bara allihopa, kastar spjut på dem. Inga problem. Okej. Döda alla fiender och tänd bålet för att erövra det. Okej, det är det vi ska göra. Inga problem. Döda är min specialitet. Oh shit, bara de inte... Åh, han har inte smärkt något. En borta. Nu ska vi se. Där har vi också en nissehult. Läget. Varsågod. Nej, han har skydd. Det är lugnt, vi tog honom. Där har vi någon nisse. Ja, det är han med skydd. Ta honom, Diego. Kom igen, slå ihjäl honom, Diego. Vi låter Diego göra allt själv. Buss på. Buss på. Ja, oh, shit, han kom mot mig. Kom igen, Diego. Oh shit, jävlar vad skadan tog. Det var inte bra. Det var inte bra. Kom igen, Diego, ta honom. What the fuck, vad odör dina summor där. Där, hur kunde han leva? Och så är det Diego. Jag träffar Diego i huvudet. Han kommer aldrig ta honom nu. Grymt. Bra jobbat, min lilla vän. Eller ja, inte lilla direkt, men ändå. Okej, okay, så vad kan vi... Tillverka lite pil... Ja, klubben var inte där, vill jag. Ah, ja. Okidoki, antar vi tänder bålet så har vi tagit över det här. Kan vi snabbresa igen, va? Brinn, lilla bål. Det är vårt ställe nu, haha. Ja då. Och lilla ugglevän kommer in. Jag har inte döpt ugglan till någonting. Han får hitta Ulf, förmodligen. Så har vi tagit över 2 bål. 600 XP för typ ingenting, det var enkelt. Cashar in dem. Okej. Okay. Så jag antar att vi får sätta markering nu på kartan här. Karta. Okej, okay, så vi är inte alls långt kvar. Det är 300 meter ungefär. Här borde vi glida ner försiktigt. Ah, okej. Okay. Aj, mitt ben. Diego, jag dog. Oh shit. Igen. Fan vad skada vi tog där. Det var lite onödigt. Så där ger vi lite alträ. Massa vildsvin här. Vad gör ni? Du har inte chans. Jag är pilbågsmästare. Okej, då har vi en vildkatt också. Ja, det är bäst du springer. Det är bäst du springer. Diego kommer äga dig. Ja, så vi springer dit. Vi slaktar megamammuten. Det kommer gå som smort. Jag hoppas i alla fall. Tveksamt. Vem vet. Vi kanske får hjälp av den där jägartjejen. Vem vet. Eller också måste vi ge allt jobb för att bevisa att vi inte är en mammutfot. Hon kommer kalla mig mammutfot ännu mer efter vi har slaktat en mega mammut. Det är ganska självklart. Hon kommer aldrig sluta med det där. Kom igen, vildsvin. Har inte chans. Just det. Kom hit. Jag ska spätta dig. Sådär. Hjälp vänner försvara. Jaha, men jag har inte tid att hjälpa er, okej? Okay? Sköt er själva. Ni får göra någonting. Jag har gjort så mycket som möjligt här. Jag menar, jag har fullt upp. Jag är lite för mycket att göra just nu faktiskt. Ah, ja. Vi är snart där. Det kommer bli intressant hur stor den här mammuten är. Jag menar om det är extra stor mammut. Hur fan det här? Ah, jag vill inte tänka för mycket på det. Okej, okay. Belöning. Den stora besten. 1000 XP i alla fall. Vi kör på. Den stora besten. Hallå Diego. Jag klappar dig. Jo. Du har ett R på nosen. Vad har du gjort där? Kom igen. Jag kommer bli infekterad, vi måste fixa det där.
Okej, ta det till jaktområdet. Så det är alltså här borta. Okej, det gäller att förbereda en del här. Vi måste ha massor med spjut. Och pilar här. Oh shit. Eller inte den andra bågen, den här dubbelbågen eller vad det nu heter. Det kommer bli grymt. Vi kan fortfarande inte ha den, så... Ja, det är synd. Ja, ja, det här kommer bli väldigt, väldigt intressant. Någonting säger man att det kommer ta en stund att ta den här också. Vi ska försöka åtminstone. Ska göra det bästa jag kan. Jaktområde, det gäller att hålla ögonen öppna bara. Undrar om jag ska tända på pilen. Jag tror jag gör det. Kan vi göra det? Tänd pil. Lika bra. Bänkar om man brinner lite. Fan vad du skrämmer mig. Kom igen Diego. Vad kommer upp från ingenstans? Jag blir rädd av den här sabeltanden alltså. Okej, vi är snart där. Jesus Christ, jag ska smyga snart. Okej. Jag har asmycket vänner i alla fall, det är bra. Hallå vänner och polare. Läget. Noshörningsdalen. Jag tror att vi ska ta hand med mammut. Titta, det är noshörningsmammut. Det är såhär blandras. Vi pratar med jägarledaren. Vem är jägarledaren då? Vart är ledaren? Det är tydligen hon. Kom igen, Diego, du vägen. Sådär. Varför kan jag inte snacka med dig? Hallå, jag är här nu. Ja, nu kan jag snacka. Okej, vi ska locka mammuten hit. Smart. För jag menar, om vi lockar en hit, då har vi jättemånga, så låser vi bara in det. Det är så man jagar mammut. Det var så de gjorde förr i tiden. De lurar in i ditt hörn och sen kastar de spjut på den. Väldigt smart taktik faktiskt. Det är så man tar hand om de riktigt stora djuren. Och där, okej, där kommer den. Den är lite större än de andra, tror jag. Okej. Hej lilla mammut. Jag ska inte alls mörda dig. Jag antar vi kanske ska tämja den här jäken också. Kom hit mammut. Jag antar att det här kommer funka för att locka. Haha, kom igen nu. Kom hit. Ifall du vågar komma hit ens. Åh shit, okej. Fly, fly. Oh, han mosade Diego. Mammuten kommer nu. Gör dig beredda. Den är precis efter mig. Okej, jag kommer dö, jag kommer dö. Den kommer nu. Gör dig redo med spjut, pilbågar, allt. Shit vad den rushade på mig. Okej, det är lugnt, vi tar den. Okej, jag gömmer mig här uppe, jag gömmer mig. Åh fy fan vad stor den är. Kom igen, skjut på den. Anfall. Anfall den. På mammuten. Kom igen, åh shit. Fuck you. Det fick du. Hur känns det? Läk. Ja, det här är galet. Vad ska jag göra för något? Det här är sjukt. Okej, vi har två pilar till, det är bra. Vi kör den. Ta den där, bitch. Åh nej. Ta någon folk. Gör något. Åh nej, för fasiken. Det här är inte bra på något sätt. Ta min klubba. Ja! Just det. Ta den också. Okej. Alltså, vilken jäkla mammut. Det är inte en chans. Kom igen. Nu jäklar, nu är det kört. Hur många pilar tåla? Rakt i arslet också, det gjorde inte mycket. Nej, vi har ingen mer adelträ. Vad ska vi nu göra? Grönt löv, det kommer hjälpa mycket. Har ni några spjut eller någonting? Kan jag få låna någonting? Shit, jag behöver låna något av er. Hallå? Flint, okej. Det måste finnas någonting i närheten. Men leta spjut. Yes, jag fick en pil i alla fall. Och plundra. Åh shit! Mammut går inte bara efter mig. Fuck. Okej, jag måste läka till fullt innan vi gör någonting. Alltså det här är ju, det här är sinnessjukt. Vi fick den. Inte tack vare mig dock. Tack så mycket allihopa. Vi lyckades. Förvänja. Ja. Den stora bästa 1000 XP. Flå mammuten.
Vi skulle i alla fall inte tämja den, tack och lov. Kött 8, jäklar vad nice. Och färdigt poäng. Okej, okay, jag är helt slut efter den där. Det där var läskigt. Det där var läskigt. Har vi någonting som kostar 2 att låsa upp förresten? Här har vi en. Hitta resurser, varför inte vi köper den? Okej, okay, så vi tog ner den här stora jäkla mammuten. Alltså det är helt galet. Det här är fan den största mammut jag någonsin har sett alltså. Kolla hornen. Den fucking snabeln och allting. Det är helt galet. Alltså det där var helt sjukt. Så jag antar vi försöker kalla tillbaka Diego här. Kom igen Diego, kom tillbaka. Det är lugnt nu, besten är död. Kommer en annan best här. Nej, det var inte Diego. Vart tog Diego vägen? Jag vill kalla Diego. Var är han? Nej. En leopard, jag kollade inte ens, jag bara tryckte. Var är Diego? Leopard, grottlejon. Där är han. Död, varför kan jag inte kalla på honom då? Skicka bort. Jag antar jag måste göra det här först kanske, va? Jag behöver rött löv för att återkalla honom. Okej. Okay. Okej, det är lite annorlunda på olika djur då. Rött löv. Jag antar vi hittar där någonstans i närheten. Jesus Christ. Alltså, hur snabbt dödar inte Diego också den där mammuten? Han tryckte ner honom som ingenting. Som inget. Ah, ja, så rött löv lär vi hitta. Här kan vi hjälpa dem. Försvara vänja. Okej. Okay. Varför inte? Har ni sett någon rött löv förresten? Skulle behöva det. Massa blåa löv här, men ingen rött. Okej. Okay. Jag antar vi hjälper att försvara dem först och sen kallar vi tillbaka Diego. Här har vi, nej här har vi ju. Vi behöver Diego. Diego. Det ska vara rött löv här, det är ingen rött löv. De ljuger. Var ska det vara? Ja, det är lugnt, vi får hjälpa till att försvara dem. Kom hit så jag kan mörda er. Oh shit. Du har inte en chans. Jag fick det, bitch. Ni ska inte döda mitt folk. Det är min Venja. Venja ledaren är här, det är lugnt. Jag hjälper er. Kom igen, psycho, vad drar han på med? Vad fan gjorde han för hoppattack? Kom igen. Kom igen. Visa dig. Titt ut. Kom igen. Ja. Okej, dags för klubba. Dags för klubba. Dags att läka också för det första. Så där. Läk igen. Men fan, det vart inte klubban. Vi tog den då. Är det någon mer? Någon mer som vill bråka eller? Säg inte att de går upp redan. De bara, nej ledarna här, vi är upp. Tydligen så gjorde de det. Okej, vän, jag håller ut. Det kan komma fler. Var beredda. Det kommer fler. Oh shit. Fler på väg. Ja, huggerbugga. Huggerbugga. Hur känns det? Jag ser er allt. Ta min klubba. Ja, bitch. Åh nej. Han ska dö också. Shit. Kom igen. Åh nej, det är fler. Vad gör du, bitch? Kan inte göra någonting. Ta bort din pilbåge, gå hem med din pilbåge. Nice. Åh nej, de kommer mosa dem. Kom igen, det är 50 mot 1. Vi tog dem. Grymt. Men gör det beredda, det kan komma fler som sagt. Jag ska vara beredd med pilbåg ifall att någonting säger mig att de kommer rusha in härifrån eller någonting. Det kommer fler. Är det vid kullen? Kik bakom oss också, de kommer från alla håll. Ta den där. Oh yeah. Det var någon mer där nere än. Jäklar. Ta min pil. Ja, rakt i huvudet också. Och den här nissen. Huggerbugga, förvänja. Förvänja. Ägd. Den här nissen med. Det är hur många nissar som helst. Ja, det har bara gled ner. Det var bra. När han klättrar upp. Fasiken. Ta honom, han är på väg upp. Eller? Vart är han? Han gömmer sig nere. Kom hit i fegis. Gömmer sig i buskar. Där. Sådär, bitch. Jag ska knäcka ditt huvud. Yes. Hur många är det? Det kommer tusentals.
Jag ska smakta allihopa, men ni får gärna hjälpa till lite där uppe, okej? Okay? Sluta fika. Ta den här. Yes, jag träffar den rakt i magen. Känns det? Ge mig klubban. Yeah, lyckades. Bra jobbat. Säg inte att en överlevde. Var det bara du som överlevde av alla? Så jag försvarade Venjan för att en snubbe skulle överleva. Ja, jag fick 800 XP i alla fall. Nya bybor med 56. Aha, så desto mer folk man räddar, desto mer bybor får man. Okej, okay. Det är inte sant. Så vi fick en ny. Jag antar att det är bättre än inget, men... Jag hade ju hoppats på lite mer. Typ 10 kanske. Jag kan ta hand om lägerelden. Det blir liksom bättre.